Hej YouTube! Ibland så får man sådana där paket på posten som man har sett fram så otroligt länge efter. Och efter en ganska omtumlande historia, omtumlande är helt fel ord att använda i det här sammanhanget, för det är det verkligen inte. Men efter en ganska utdragen historia med ett helt okänt levererings... företag, heter det så? Postnord. Så har jag äntligen fått ett paket som jag har sett otroligt mycket fram emot. Och det här paketet, det är så sinnessjukt stort och häftigt. Och ni ser ju där på framsidan vad det är. Det här är alltså en sån. En arcade stick. Vi ska göra två videos. I den här första videon så ska jag packa upp den här arcade sticken. Jag ska installera den här borta vid min lilla datahörna. Och i nästa video så ska vi testa den på ett shoot-em-up-spel. Så idag så ska vi börja med att packa upp den. Vilket ska bli otroligt kul. För paketet kom igår och jag har sett så otroligt mycket fram emot att packa upp den. Så vi gör det nu. Jag tror det blir relativt bra där. Vi ska höja kameran lite sån. Det här paketet är så sjukt stort. Så jag får vrida och vända lite på det här. För att det här ska gå vägen. Kolla vilken snygg baksida. Och kolla här. Det är så stort att jag lyckades slå sönder lamporna. Frigolit. Någon manual här. Packen tom. Det är så blankt så att till och med lamporna speglas. Fantastiskt fint i den. Till och med kameran speglar sig som fint i den. Här har vi den. Den känns ju helt enorm kvalitetaktig. Sjukt! Vilken bäst det är. Jag ska ta och filma lite snygga detaljbilder på den nu. Så... här kommer ett litet... ja, se där. Den har till och med några såna här. Så man kan fästa den på bordet. Det ska vi göra nu. Så ska vi filma den lite när den sitter där. Så, då har vi fått den på plats. Och jag upptäckte till min stora fasa att det är otroligt svårt att filma den här. För den är så blank och fin och svart så... det är ju otroligt svårt att få inga reflektioner i den, men vi gör ett försök här. Så den är ju faktiskt otroligt läcker i det här fina utförandet. Och en riktig, riktig bäst här vid spelsektionen. Den har två små smarta såna här klor som jag har satt fast den vid, eller inte klor men som ett litet ställ som jag har satt fast den vid här i bordet så att den sitter stabilt och bra där. Och väldigt enkelt att ta bort med bara de här två små låsen. Och skälet till att jag har sett den
här alltså vid det här lilla sidobordet på min datorhörna är helt enkelt för att här har jag en skärm som jag har satt vertikalt. Och det är ju för att kunna spela shoot-em-up-spel. Så skärmen används som en 3D-skärm för Spotify och sådana saker. Men att kunna ha den skärmen tillsammans med den arcade-sticken där blir helt perfekt. Så kan jag liksom bara switcha över spelet från min huvudmonitor här till extra skärmen här. För då gör sig arkadspel riktigt, riktigt bra. Vi ska gå lite nära och titta på den igen och hoppas att reflektionerna inte stör allt för mycket. Så ser den ut ovanifrån och jag tycker den är riktigt, riktigt snygg och smälter in väldigt bra med hela setupen här, givetvis. Det hade nog varit märkligt att ha en i annan färg. Ja, så nu har ni sett den här. Jag skulle vilja avsluta med att tacka min kompis Kalle för att han lurade in mig i det här och köpa en arcade stick. Det ska bli otroligt kul att pröva den här. Det ska bli otroligt kul att göra en video där jag spelar med den. Och redan nu när jag har den här så märker jag att min datastol och musmatta och hörlurar och sånt har ju lite sån orange och röda detaljer i. Och jag och Kalle har pratat om att det tydligen inte är jättesvårt att modda en sån här lite grann. Och man ser ju direkt att det skulle kunna finnas en idé att byta ut knapparna mot röda knappar eller någonting. Eller kanske två utav dem eller fyra utav dem. Det här är ett samtal som jag och Kalle säkert kommer sitta och prata länge om efter den här videon. Efter den här videon har gått live. Så kommer vi säkert snacka om det här med att modda den här. Jag tror att jag är relativt nöjd nu till en start med hur den ser ut. Och kommer nog inte göra så mycket mer än att sitta här och hamra. Och spela lite shoot-em-up-spel på skärmen där med den här. Det kommer faktiskt bli helt otroligt kul. Så jag ska avsluta med en liten översiktsbild här över den här delen av datahörnan som har arcade-sticken. Så där ser ni att den passar helt fantastiskt fint in på det bordet. Så tack så mycket för att ni tittade. Hoppas ni tyckte det var kul att se upppackningen av den här enormt tjusiga saken. Så hörs vi snart igen då det helt enkelt blir en test där vi spelar på den. Det ska ju bli faktiskt extremt kul. Så vi hörs snart igen. Tack, hej!